Multifianton Creation. Det här är Börje. En till synes helt vanlig ung man med ett litet undantag. Han är psykiskt störd. Vi befinner oss på Dag Svens mentalsjukhus i Tyringe. Vi är för att träffa Börje och hans psykolog Dr. Albin som tagit hand om honom de senaste 7 åren. Börje lider av schizofreni, en psykisk sjukdom som gjort han blivit paranoid och hör röster. Mitt namn är Dr. Albin och jag jobbar på Dag Svens mentalsjukhus. Jag är expert på schizofreni, Volvo och andra psykiska sjukdomar. Det är jag som är Börje och jag bor här i mitt hem och de är ute efter mig. De någonstans här i väggarna eller i väggtagen eller någonstans. De ska döda mig. Schizofreni är en ganska vanlig sjukdom. Ungefär 0,7% av människor i världen får någon gång i livet schizofreni. Det betyder alltså att 24 miljoner människor har schizofreni just nu. De flesta som kommer hit här till Dag Svens mentalsjukhus har schizofreni i någon form. Till exempel den här formen eller den här formen. De vanligaste symptomen för schizofreni är att man hör röster och att man har olika vaneföreställningar som inte går att påverka med rationella argument och ett oorganiserat tankeflöde. Det finns ju nästan inga undulater i det här huset längre. Det brukade vara mina renar och grejer. Sen så... Men de gömmer sig alltid, alltså de där ungarna. De bara springer runt och försöker döda mig. Man drar sig undan från andra människor, struntar i sina kläder och hygienen. Och man reagerar inte naturligt på emotionella situationer. Börja, jag har dåliga nyheter. Du har fått AIDS. Yes! Det finns både positiva och negativa symptom. De positiva är det som kan förekomma hos friska personer och som ofta går att bota med medicin, som vanföreställningar och hallucinationer. Negativa symptom däremot är sådana som är svårare att påverka med psykofarmaka. Till exempel brist på känslor, att man är asocial eller har total brist på motivation. Börje har främst positiva symptom som paranoia, men det är ändå visat sig svårt att bota med medicin. De är ute efter mig, de vill döda mig. De ser allt jag gör och de hör allt jag tänker. Ja, här på Dag Svens mentalsjukhus så har vi kameror i alla rum och mikrofoner i alla vägguttagen. Så vi ser hela tiden vad alla våra patienter gör. Vilket är mycket praktiskt faktiskt. Paranoia är ett väldigt vanligt symptom. Det brukar innebära att de tror att de är förföljda av någon eller att någon kommer döda dem. Ibland kan det till och med vara så pass illa att de tror att tv-apparater sänder ut livsfarliga signaler som styr deras hjärnor och sådana här konstiga saker. Uppkomsten av schizofreni är ofta en kombination av ens genetiska arv och uppväxtmiljö. Man kan även få det av att använda cannabis, kokain eller andra droger. Till och med alkohol, fast i lite mindre utsträckning. Har du provat knark någon gång? Nej. Eller jo. En gång. Då testade jag alkohol, kokain och cannabis. Det var ett kul år. Ja, vi hade ju väldigt dålig säkerhet här på sjukhuset ett tag. Och då brukade Börje sticka ut och knarka om dagarna. Men vi skaffade sedan en vakt som höll honom i schack. Men det var då vi började märka hans allra tydligaste symptom. Just på grund av hans abstinensbesvär som då uppstod. Vilket självklart är väldigt synd, men det är inget man kan göra åt såklart. Hur länge har du varit här? Hela livet. Jag har varit här hela livet. Börje han kom ju hit för ungefär 7 år sedan nu. Och då var han faktiskt i princip helt frisk. Och om jag får spekulera lite fritt så här så skulle jag tro att det var här han fick sin schizofreni.
Men det är ju så med oss här på Dag Svensks mentalsjukhus att vi ser potentialen hos patienterna innan de ens har fått den här sjukdomen. Och jag har sett som något unikt som vi ska ta vara på här på Dag Svensks mentalsjukhus faktiskt. Schizofreni går rätt ofta att bota. Oftast då med psykofarmaka eller terapi. Kognitiv beteendeterapi brukar användas för att stärka patientens självförtroende och sociala förmåga. Du är helt värdelös. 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 Man kan även använda så kallad familjeterapi. Det vill säga att man lär patientens familj att handskas med schizofreni på ett konstruktivt sätt. Börje är faktiskt den enda patienten som varit här i mer än ett år. Och det beror nog främst, tror jag i alla fall, på att alla de andra har rymt. Men det är ju bara jag som spekulerar nu där. Sen är det ju så här att Börje är ett så här hopplöst fall. Vi har försökt allt, verkligen allt, som alla metoder jag känner till. Inget har funkat, alls. Så just nu kostar han oss bara en massa pengar. Vi har absolut inget syfte med honom längre. Så jag har snickrat på en egen teknik som jag hade tänkt testa på honom. Som jag har jobbat på lite hemma och pulat och meckat med. Så jag tänkte prova den. De kommer att döda mig. De kommer att döda mig. Hallå Börje. They're coming to take me away, ha-ha. They're coming to take me away, ho-ho, hee-hee, ha-ha. To the funny farm where life is beautiful all the time. And I'll be happy to see those nice young men in their clean white coats. And they're coming to take me away.